bestämmer mig för att gå i kyrkan. Första kyrkan är tom, tråkigt. Jag går till nästa, fullsatt, bra. Nu står jag där, på gallerian. Social stigma. Hon säger att hon för att slippa gå på socialbidrag i långa perioder hellre går på gatan. Hon säger att hon gör det för sin värdighets skull. Han vänder då sin blick uppåt. Han vänder den till förbi och såg en medmänniska. Hur svårt kan det vara? Tack så himla mycket. Tack.